var en kvinna som är hos gynekologen på lasarettet. Ligger i sin stol och väntar där. Plötsligt öppnas dörren och inkommer där en vitklädd man. Och tittar. Sen går han ut igen. 2 minuter efter kommer det ytterligare en man i vita kläder och tittar. Och sen går han ut igen. När tredje mannen kom in i vita kläder och tittar så säger hon: "Hallå, ska ni inte göra någonting?" Frågan inte mig, sa han. "Jag har inte en aning. Vi är ett gäng gubbar här som målar om hallen där ute", sa han. "Nu är det dags för fredagsfräxen." Det var kvinnan och mannen som låg och sov. Plötsligt så vaknade han med ett skrik. Han bara skrek rakt ut i luften. "Ah! Vad är det, älskling?" sa hon. Och så skrek hon också till. "Och jag hade en fruktansvärd dröm", sa han. "Jag drömde att jag rasade ner för ett stup och fick tag på en grästorva. Och jag hängde i den här grästorvan", sa han. "Men jag klarade mig." "Gjorde du verkligen det?" sa hon. "Ja. Bra, som du kan släppa tuvan, för det är faktiskt ont."